800 meter kvar till mål för Viktor Rosleff bakom Tio Del Rey Pellini. Har på utsidan nummer 5 Bronsbys Jukebox. I rygg på ledan 2 Brilliant Sensation. Tredje utvändigt för 3 Dream of Winner. Tredje invändigt 4 Mon Baleno. 550 meter kvar till mål i ledningen nummer 10 Del Rey Pellini. Andra utvändigt för 7 Upstart at Home. På gång i tredje då, nummer 3 Dream of Winner får med sig nummer 9 Upcoming Artist. 10 Del Rey Pellini på utsidan nummer 5 Bronsbys Jukebox. I tredje nummer 3 Dream of Winner. Mellan hästar nummer 2 Brilliant Sensation. I ledningen nummer 10 Del Rey Pellini på utsidan 5 Bronsbys Jukebox. 10 Del Rey Pellini, 5 Bronsbys Jukebox på utsidan. 10 eller 5, 5 eller 10 Johansson eller Rosleff. 10 eller 5, 5 Bronsbys Jukebox. Gustav Johansson, Hans Krebas och 5 Bransbuk Jukebox som fick en sådär start fram utvändigt ledaren och bara är bäst. Ja, riktigt bra styrka på den här hästen. Precis som senast han var ut bakom sulke så tappade han lite grann ifrån inledningsvis där. Nu var han kanske lite bättre än förra gången han var ut bakom bilen, men... Ja, sen fick han vandra framåt och gå utvändigt och göra det jättebra och vinna på sin styrka här och slå Del Rey Pellini som också var bra, men han var för tuff helt enkelt, Bransbys Jokebox. Han var riktigt bra. Resultatlopp 10, Värmland Folkblads Amerika Resas via Ekonomis lopp. Här vann nummer 5, Bronsbys Jukebox och Gustav Johansson. 2 är mål nummer 10, Del Rey Pellini, Viktor Rosleff. 3 är mål nummer 3, Dream of Winner, Henna Halme. 5, 10 och 3, segertiden 14,7. Bronsbys Jukebox är uppfödd av Stefan Ahlqvist och Louise Höglund. Det är Tommy och Anna Lundin som äger hästen ihop med Linus Wallgren. Hans Krebas tränar hästen. Gustav Johansson kör den till seger. Där släpper startbilen fältet. Jämn inledning vi ser från innerspåret nummer 2 Brilliant Sensation. Längre ut nummer 7 Upstart at Home. Som tredje ser vi nummer 4 Mon Baleno. I ledningen 7 nummer 2 Brilliant Sensation med 2 Upstart at Home på utsidan. Rygg på ledan 4 Mon Baleno. Som andra stämna spår nummer 3 Dream of Winner. I Dennis rygg nummer 10, Del Rey Pellini. 2 Brilliant Sensation i ledningen. Strax passering 500 meter med 7 Upstart at Home på utsidan. Vi kommer upp till 500 meter på 1.14,0. Då är det 10 Del Rey Pellini som avancerar i tredje spår. Och ser ut att få överta ledningen. Ny ledare med 13.50 kvar till mål. 10 Del Rey Pellini, ryggen och Brilliant Sensation. Fjärde invändigt för nummer 1, All Reason. Andra utvändigt är det för 3, Dream of Winner. Del Rey Pellini kommer upp till 1000 meter på passeringen 1.17,0. I tredje spår ser vi då Gustav Johansson tillsammans med nummer 5, Brandbox Jukebox. Fjärde utvändigt för 9, Upcoming Artist i dennes rygg 12, Kom Leia. Fältet avslutas på innerspår 8, Cadillac Dimanche. 800 meter kvar till mål för Viktor Rosleff bakom Tio Del Rey Pellini.
Var på utsidan nummer 5 är Bronsbys Jukebox. I rygg på ledan 2 Brilliant Sensation. Tredje utvändigt för 3 Dream of Winner. Tredje invändigt 4 Mon Baleno. 550 meter kvar till mål i ledningen nummer 10 Del Rey Pellini. Andra utvändigt för 7 Upstart at Home. På gång i tredje då, nummer 3 Dream of Winner får med sig nummer 9 Upcoming Artist. 10 Del Rey Pellini på utsidan, nummer 5 Bronsbys Jukebox. I tredje nummer 3 Dream of Winner. Mellan hästar nummer 2 Brilliant Sensation. I ledningen nummer 10 Del Rey Pellini på utsidan, 5 Bronsbys Jukebox. 10 Del Rey Pellini, 5 Bronsbys Jukebox på utsidan. 10 eller 5, 5 eller 10 Johansson eller Rosslev. 10 eller 5, 5 Bronsbys Jukebox.